Ja, men det, fan, det säger väl sig själv. Ja. Hej, Bruke. Men fan är det? Husraid, överläkare. Varför låter du så jävla nedstämd? Nu vart ju inte min dag bättre. Jag behöver att du kommer in till sjukhuset. Varför då? För vi har en polis här som... Ja. Ja, är det någon som är död där nu? Eller skadad? Hjärndöd, rättare sagt. Det var jävligt tråkigt. Jag kommer då. Försök få med dig Tova ifall det finns möjlighet. Vad fan. Ja. Ja, jag ska... Ja, jag kommer. Hej då. Yes, hej. Ja, vi behöver åka till sjukhuset. Kenneth omedelbart, kom. Tove Singer, radio för förhör. Halmis! 19 månader, din jävla galning. Tack som fan, alltså. Snart 2 år! Jag tog aldrig ut bilarna, det gjorde vi inte. Nej, men... Jo, jag... Titta, hörru. Ja. Titta. Håller förhör i garagen. Jag vet inte mer om det. Men vad var det för skillnad om med Kane? Så alltså, det blir ju ingen förändring. Nej, jag menar det. Jävlar, vad var så jävla dörren här? Fått värsta akutingången, jävlar vad snyggt. Helvete vad fint, men jag har aldrig sett det här. Ja, hörru, är man hjärndöd så är det ju tack och godnatt. Ja, jag menar ju det. Du kommer ju aldrig tillbaka. Nej. Vart fan? Respirator. Ja, vad fan ska vi någonstans? Förvirrade tjockis. Är det här deras fikalokal som är blockerad med en vagn? Receptionen är det. Ja. Titta här. Kolla här. Den här. Ja, det är här nere, du vet. Vart fan ska vi då? Hissen upp här. Ja. Fan, vad snyggt! Ja, vi är här nu. Ja, det är bara att ni följer med. Ja. Ah. Ni har fått ny lokal och sånt. Ja, precis. Det är ny och ny. Det är samma, ser ut som här, för fan. Ja, det är väl bara akutmottagningen som är ny. Ja. Ah. Lite tråkigare och lite mer steril miljö och lite städat. Men fikarummet är kvar på samma ställe, va? Jajamensan. Jaha. Ja, det är nyckel. Jaha. James Hunter är det. Va? Vad fan hänt med han? Du drev med mig, Bruka. Nej, det gjorde jag inte. Kan vi... Han verkar ha hamnat under sig, eller vad fan, kan vi dra lite i benet på honom? Ja, snackar vad du under sängen, du jubelidiot. Ja, men, ja, täcket var konstigt. Vad fan har hänt här? Hur fan gick det till? Vadå? Hur fan gick det till? Vad är det som har hänt? Lyssna, kom. Du får jättegärna komma till avdelning C, behandlingsrummet längst ner till höger. Kom. Ja. De får komma in till C. Kom. Ja. Förlåt. Ja, vi plockade upp dem där borta vid där ni hade insatsen. Ja. Så. Jag vet inte vad som har hänt, men han har ju fått en rejäl smäll mot huvudet så pass mycket så att kraniet är krossat på en, ja, på höger sida. Så pass mycket så att då skallbitar i hjärnan. Försökte avlägsna, men när jag försökte
köra med EEG för att kolla hjärnaktivitet så hade vi ingen. Men då är han ju död med andra. Ja. Ja. Längst ner till höger, undersökningssalen med dator. Kom. Ja, det stora. Är såklart beklart. Och man vet med säkerhet att det var på grund av den där. Ja, vi var ju inte där när det skedde. Nej, nej, nej. Det enda vi vet är att ja, vi plockade upp honom i befintligt skick. Försökte hjälpa honom så gott som det gick. Och jag är ju utbildad neurokirurg. Det är ju en av mina specialiseringar. Och dessvärre hjälpte inte varken mina expertis eller någonting. Han var... Ja. Det gick bara inte. Tyvärr. Jag förstår. Ja. Respiratorn håller fortfarande igång. Han har... Ja, hur länge sedan han var inkopplad då? Det är ju egentligen... Inte mitt beslut att ta. Nej, inte mitt än. Det är ju i så fall anhöriga. Närmast anhöriga. Ja, jag vet inte om jag har. Jag måste ringa Tove här. Mm, det är därför jag bad. Ja, men hon hade förhör så att... Okej. Okay. Det går ut, Max. Jag ska ringa henne. Ja. Kenneth. Jag har ringt, du vet vem. Vem då? Issa. Frost. På väg. Ja, bra. Du ska, ja, jag tar över härifrån. Du får en annan order nu. Vi har ett polismord här. Du kontaktar Magnus Blom. Och se till att det inleds en förundersökning om mord omgående. Vi vet att det här hände sedan vi gäller och Jack. Jag ringer direkt. Ja. Lyssna in då och meddela till samtliga då. Vi har ett polismord som ägt rum. Vi misstänker att det hände sedan vid Yellow Jack. Polisen James Hunter har då fått ett slag mot huvudet så pass allvarligt att han numera då har avlidit. Jag vill att hela kåren kraftsamlar nu då. Och Magnus Blom kommer utse... initialt inleda förundersökning om mord. Alla som var med i Yellow Jack måste skriva exakt allting man såg här då. I den här händelsen då. Klarslut. Ja, Tove är på väg hit. Jag behöver göra mitt jobb. Men det här är ju jävligt tråkigt va. Nej, nu kanske du förstår varför jag talade som jag talade när jag ringde. Ja, men det är aldrig bra när ni ringer härifrån. Ja. Tyvärr är det inte det. Nej. Färd till samtliga. Jag hittade Johnny Blix livlös i infostationen utan puls. Han är just nu på sjukhuset. Jag kommer behöva stanna kvar här. Men vi inväntar helt enkelt Frost. Du kommer få en fullkomlig rapport på alltihopa. Ja, som... det behöver jag så fort som möjligt. Jag ska fixa det så fort Frost är färdig. Det är bra, hon kommer här snart då, så att... Tänker du att vi... Ja, vi kan ju inte köra med någon obduktion än. Nej, för fan. Skriv ner en initial rapport direkt om hur skadan misstänks uppkommer. Det där behöver jag nu, alltså. Mm, jag förstår. Ja. Okej. Bra, hej. Taget. Och vila i frid då. Jo, men... Men jag vill att du tar tag i alla poliskollegor, alla vittnen som har varit på platsen och delegerar ut, de ska föras idag. Förhörsanteckning omgående. För varje dag som går så fallerar minnet. Jätteviktigt att... Man skriver det där nu. Det där är ett mord, förstår du? Räcker man sig mot livstid? Nej, inte ett dugg finkänslig.
För polismordet använder vi DR-nummer 145. Som sagt, men vi kommer plocka... Så har ni skrivit någonting som rör James Hunt? Om att det gäller. Redogör allting under 145, så har vi det där. Har du ringt Magnus? Ja, jag sa till honom. Så, du är ansvarig, du ska delegera ut att alla ska skriva en PM för förhörsanteckning. Se till att det går i rullning. Bra, jag har ett nytt DR-nummer för här. Ska vi ha briefing vid 10 eller? Kör på det. Sorsla behöver en enhet i klädbutiken vid motellet. Det är några som har parkerat in i Q-park och de håller på att hota dem och länsa deras bil. Kan vi skicka en enhet dit? Kom. David och Marcus åker på den kanske. Har alla som var med uppe vid palet eller föråt Yellow Jack skrivit sina PM? Kom. För ni åker inte på ett jävla skit förrän det är gjort. Vi har ett polismord, kom. David och Marcus återgår till station för att skriva det. Idioter. Ja, det säger väl sig självt, va? Bra, tack för det. Klarslut. Och från Kenneth i samtliga så har vi ett briefingmöte 22.00 kring incidenten med James Hunter. Jag repeterar 22.00 briefing. Klarslut. Ja, Skacke. Är du in på landet, va? Ja. Bra, vi har ett polismord har vi som har ägt rum nyss då. Vad i helvete säger du? 145, det är James Hunter som är avliden efter slagsmålet uppe vid Yellow Jack. Så vi behöver ha reda på vem det var som slog han i huvudet så kranen sprack. Vet du om vi släppt de individerna som vi grep där? Vi har en del busar i häktet just nu. Bra. Vad i helvete? Ingen släpps förrän alla är hörda kring det. Är de hörda så håll kvar dem. Vi måste veta exakt vem det är som hade tillhygge på sig. Och vem det är som har slagit, va? Då är det ju så här att jag vet, och du var ju där då. De gick ju in och ut ur sin klubb. Så en... Vi har inte hittat några tillhyggen på dem om jag förstått det rätt. Så vi borde ju göra en husis jävligt snabbt innan någon är där uppe och håller på att tvätta grejer. Det gör vi. Den kan du på landet verkställa direkt. Gå in på Yellow Jack och sen så gör ni en husis direkt upp på deras lokal. Ska vi avbryta det förhöret vi har med Olle Stenberg? Det är ett ärende då vi kan släppa han och höra han senare. Då tycker jag ni gör det. Börja med Yellow Jack och sen ringer ni mig så ordnar jag tillstånd för det uppe vid deras lokal. Vi åker direkt till Yellow Jack och sen återkommer jag till dig. Ta reda på också vart Carl Flink och de befinner sig. Vilka vi har i häktet, vilka som är på fri fot. Ja. Bra, hej. Per från Malmö, kom. Kom. Telefon, om det är möjligt. Kom. Absolut. Ni som är på radio, ni informerar kollegor som är i förhör att vi vill ha alla på radion. Kom. Ja, här är en dag. Du får börja verkställa allt som har med HR att göra. Avvakta lite med krisbitarna för vi måste utreda mordet först, va? Ja, jag tar och pratar med sjukvården också på en gång. Ja, bra. Andre på väg och Benny eventuellt har kommit att fotografera eller titta till kroppen eller deras förhörsköp. Jag har beordrat dem att börja med en... För de vi grep, vi hittade inga föremål på dem så vi måste hitta mordvapnet. Så att vi ska gå på klubben direkt. En fråga, doktor. Vi har, kan man veta vad som har orsakat olaga intrång eller olaga frisbröd vid mekanomen där klärbutiken då Q-park ingångsar. Vi har ju bara lite personer på stationen. Personer som blockerar dörren där. Som efter alla de lämnade uppe med Flink och liknande eskalerar ju lite. Så att de är här för våld mot tjänsteman. Ska vi hålla dem och förhöra dem? De ska hållas angående 144 och 145. Vi kan slå ihop de två. Så kör vi på 144. 145. Ja, och sen är det så här. Marcus Viking är intressant. Vi har en hammare som påträffades på honom. Greps han vid Yellow Jack?
han har ju blivit släppt med böter för att han påstod att inte Hamman var på honom. Och James var ju på sjukhuset så vi väntar ju svar ifrån. Det behöver göras en analys på den om det är blod på den. Ja, vi har stått och snackat om det. Det är David tror jag som har den. Men vad greps han vid El of Jack? Ja, han befann sig i slagsmål på El of Jack. Och då befann han sig, då hade han en hammare på sig. Ja, och det står, den är det står under beslag eller? Ja, det ska komma in alldeles strax. Ja, se till att första prius, få att alla skriver ner sitt jävla skit va? Han är huvudmisstänkt. Har han en hammare på sig, skicka den på analys direkt. Vi ska kolla blodet. För vi har James här på sjukhuset då. Ja, men då efterlyser vi Marcus Viking också. Ja, jag, han är ju den enda som har påträffats med till. Men han har släppts eller? Ja, han är inte med oss till stationen. Eller? Men han har släppts? Ja. Okej, kalla in honom igen då. Och den. Har vi hammaren? Ja. Okay. Jag sa till honom att du kommer inte få tillbaka den innan vi vet om den används eller inte. Nej, men då gör en teknik så fort som möjligt på den. Och sen så gör du så att kalla in honom på förhör. Säg inte vad det gäller, sen efterlyser skiten nu om han inte kommer igen. Ja, vi ska förhöra de här och vi har inne också som är misstänkta för vad de kommer hit. Ja. Det är bra. Ja, jag ringer innan. Bra. Säg ingenting om att han har mördat någon. Nej, jag säger bara att han är misstänkt för brott. Så där uppe. Ja, få in honom. Hej. Ja, hej. Du är med. Så jag vill att du har en överblick och se till att folk gör det de ska idag. Eller att vi hjälps åt. Ja, absolut. Ställ frågor till doktorn om du ställer frågor. Mm. Sen har vi även Johnny Blix som hittade livlös utan puls på stationen. Ja, är han här också eller? Han är här. Vad är status på den? Livlös. Ja, jag vet inte, kan du ha precis tagit hand om honom? Vem är ansvarig läkare för han då? Vem? Ja, Kendra är där nu. Mer än så vet inte jag. Ja. Sen kan du få en status på Johnny Blix över radion? Ja. Jag ser till Kendra, kom. Ska alla dö nu? Status på polisen som är inne i uppbaket, Johnny. Kom. Det är uppfattat där. Kendra säger att hon håller på och jobbar. Ja, hon är inne på operation med honom. Hans läge är också kritiskt. Hallå. På operation. Du hörs inte så du vet. Och kollar om saker och ting är i rullning kring det här. Ja. Jag ska kolla ifall de behöver assistans på operationssal 3. Har ni några frågor? Det är bara att ringa. Eller ja, jag kommer snart komma ut från operationssal 3. Jag tror inte att det dröjer där. Har du tittat runt och sagt åt folk att göra det de ska? Ja. Ligg hack i häl med kollegorna. Det är jätteviktigt att de skriver så fort som möjligt. Stängt. Vem? Vem var hur? Jag gör en DNA, ja precis. Nej, jag har koll. Han är ju hjärnröd va? Jag har mat. Inga anhöriga alls är inskrivna. Det alla gör när de skriver på papperna. Ja, det är ett problem. Då får vi kolla längre bak i arkiven. Jag ska leta vidare. Vet du om han var anställd någon annanstans innan han kom hit? Ja, i det här fallet så är det ganska uppenbart att det finns inga RP bakom att han ska dö. Utan det är ju en spelare som väljer att avsluta sin karaktär. Ja, jättebra. Typ, det är så jag uppfattar det. Ja, det är inte varje dag. Nej, det är tur det i alla fall. Sist någonting så här. Det är inte alltid 30 dagar i det. Vänta, jag ringer strax.
Sture gick bort. Ja. Ja. Men. Tycker vi inte borde ringa honom. Kalla in honom på för om man vet vad han har gjort. Ni vet han inte. Är det inte, bättre, är det inte bättre att bara slå till med Marcus Viking? Okay. Inte bara full kareta. Samtliga poliser som var uppe i Bjälverk måste skriva en utsago där. Det väljer jag att se nu. Luckan. Jag vill gärna titta till. Från till Blom då. Alla LOST-medlemmar som just nu befinner sig i häktet eller förhör ska ingen få släppas därför vi lämnar besked. Luckan. Precis, alla ska ju höras om den här händelsen. Ja, alltså så här, den som inte har skrivit sin jävla avrapp innan 22.00 kommer jag personligen avskeda omedelbart. Jag vet exakt vilka som var vid Gällovjärk, så skriv nu era jävla idioter. Kom. Så. Då ska vi se. Vi gör... Husrannsakan och sen. Alltså så här va, jag tror att han kommer infinna sig va. Han vet inte att någon har dött. Utan, men vi kan ju faktiskt göra så att vi bara, att vi, har vi två eller tre lediga enheter kom. Per kan åka kanske. Jag behöver en patrull som är ledig kom. Det sitter två, i alla fall patruller på för. Ja, Per kan åka annars. Men ni två behöver vi inte stå här och finula eller? Kan ni åka på en grej? Ja, Per tar det. Ja, självklart. Ja, ni tre. Eller ja, ni... Jag ni, säger bara vad. Ja, ni ska ni åker och griper den här individen. Han, Mark, vi gör en triangulering så åker ni. Vem är det vi ska göra en triangulering på? Ja, Marcus Viking. Ja. Där samlar bevis, det är någon skit. Alltså, lyssna. Alltså, är det inte bättre om Skattner på Lander leder förundersökningsledare, men utredning åker upp och gör en fullständig brottsplatsundersökning uppe vid Gällovjärk? Har vi folk som jobbar som kan göra det då? Ja, Milo, Max. Bra, det ligger ut i då. Men det är Gällovjärk som vi... Vi kör 22-mötet. Ja. Vad sa du? Vi kör 22-mötet, ska vi ha briefing och då går vi igenom allting. Ja, men alltså så här, du hinner ju göra det nu om du åker innan 22. Jag måste se om jag kan få ta pussar. Ja, det är klart att vi ska åka innan 22 och gripa den här Viking. Ja. Ja, men jag snackar om, alltså briefingen, så går vi igenom vilka som gör vad. Ja, det kan vi göra. Ja. Men jag tänker att bra. Om det regnar där ute va, och vi har bevis som kanske behöver plockas in, så kan det vara bra att göra det innan 22 va. Jag kan skicka upp Milo och Max nu direkt. Så skicka dem direkt nu då, för de behöver ändå inte göra något annat. Precis. Bra, skicka upp dem direkt. Polander och Benny, ni kan gå in och fota liket, eller vad det nu är. Eller vad det nu är. Ja, okay. Kroppen då. Det är en kollega. Ja, det är det. Ska vi... har du någon uppdatering kring husrannsakan? Just nu så har vi det vi misstänker som är mordvapnet nu. På? En hammare som används vid slagsmålet vid Gällovjärk där han har blivit slagen då. Vem påträffades på? Marcus Viking. Är han gripen? Han är inte gripen, han ska gripas. Ja, nu jävlar. Ja. Vem har påträffat hammaren? Blom. Bromi beordrar att göra en teknisk analys på den. Men alltså avvekan, eller hur fick vi ta upp hammaren? Han greps där på plats, men sen så släppte han, hade hammaren, men sen släppte han. Ja, det är klart han gjorde. Ja, för att vi är så jävla duktiga. Ska jag tolka det som att jag och vännen ska leda det här, eller vad du... Ring till Blom, säg att ni är beredda att ta över det här, för vi ska delegera ut allting klockan 22. Ja, det är kanske känsligt, Bjucka. Det är nog bättre att du berättar vem som ska leda det, för Blom. Vi försökte prata med Blom nu till följd av samtalet med dig, men han avvisar allt vi säger till honom. Ja, okej. Men gå in och gör er del då, så går vi igenom allt på mötet. Redo, Per. Vi åker igen till det. Det smäller hårt som fan. Ja, vad är ni gör nu då, så jag vet?
Går och hämtar idioten. Sätter han i cellen. Bra. Okej. Okay. Vi behöver ta en bild. Jag försöker ta en bild från sidan, ja. Gå upp och ta det. Hur fan ska jag göra det här utan att... Åh, jävlar! Fan, jag hatar mig. Vi är en patrull på väg. Panik, fan. Kom och se knappt där, kan jag på. Nej, helvete. Vi har vad vi behöver bild. Ja. Vi behöver söka något som man har på några saker på oss. Det är bra! Har ni kollat om man har några föremål på sig eller så? Ja, vi håller på att ta dem nu. Ja. Okej. Har vi haft någon läkare som har tittat på det här eller? Ja, jag hittar ingen rapport. Ja, men det kommer komma upp. Va? Initialt, men vi har ju, i och med att han inkopplade respiratorn så har vi inte kunnat göra några obduktioner eller sådär. Men under operationen så finns det ju en viss rapport. Men det kommer. Okay. All right. Den här hammaren, så fort vi vet om det finns spår från den. Annars är vi ju redo. Vi vet ju hur mycket de har sprungit in och ut ur sitt klubblokal. Ja, just det. Det är bara en som vi påträffade. För så här, han gick ner vid Yellow Jack. En fråga. Ja. Hammaren. När påträffades den kopplat till det mordet? Vid slagsmålet vid Yellow Jack. För det var den platsen? Ja, det är Streicher som har beslagtagit den. Så ring honom. Nej, jag tänkte läsa en PM efter. Det är så att det inte finns tillfället att han kan ha tagit den här gett någon annan. Det behöver du fråga Strange. Jag har inte den detaljen. Bra. Då får vi hoppas att de här PM är klara till klockan 22. Ja, det ska de vara. Annars börjar jag sparka folk alltså. Ja, det är toppen. Men då egentligen avvaktar vi det här mötet och sen försöker vi gå vidare utifrån de förgreningar som finns där och så kan vi höra den här rättsläkaren som gör en bedömning av skadorna och sen försöker vi se ihop det. Sen jävlar ska vi plocka in den här viking. Ja. Och det är färdigt.
Men efter 22-mötet så sätter du och jag oss och läser igenom alla PMs egentligen, för att få en uppfattning. Sen efter det ser ju ut direktiv på hur vi ska fortsätta. Absolut. Det är bra. Ja, Magga lyssnar klart. Bra, jag vill att du gör en triangulering på Marcus Viking och återkommer med position. Ja, men det är tajt. Det är bara... Fan, nyckel. Vem ska prata med dig? Någon på sjukhus. Har ni ingen nyckel? Ingen nyckel. Hallå! Ja, det är väl vad vi har att göra med. Ja, jag drar. Jaha, nej. Hej, den är glad. Förlåt. Hej, Brander. Det är bra! Är du själv då? Vad fan händer? Ja. Jag har väntat i 21 minuter nu. Ja. Det är helt jävla sjukt alltså. Det är helt jävla sjukt. Ja. Fast Per sa till oss att vi inte skulle bry oss om briefingen. Vi skulle upp som prio 1 och göra brottsplatsundersökning. Ja, det skulle ni göra. Vi visste det. Men sen att nu, att det skulle ta sån jävla tid för Milo. Ja, det är ju förhand, Max. Ja, Bjucka, kan du bara hålla tyst. Jaha. Välkommen, Milo. Bra, välkomna alla poliser och idioter till mötet. En kollega har dött. Eller jag vet, har vi fått något på landet, har vi fått någonting av sjukvården om har dragit pluggen? Nej, jag har inte kollat. Vi pratade med Husse när vi var uppe och gjorde brottsplatsundersökningen. Han ligger fortfarande i respirator så att han ja. Inte dödsförklarar den, men igen död. Det kommer nog vilken sekund som helst den dödsförklaringen, för att förmyndaren har beslutat att han ska dö. Så vi jobbar inom ramen för mord då. Vi har gripit en huvudmisstänkte i dagsläget som är Marcus Viking. Och vi har även då ett misstänkt mordvapen då som är hammaren då. Det vi behöver göra är att om inte ni har skrivit någonting från PM från det som hände vid Yellow Jack, är det någon som inte har gjort det som var där? Räck upp handen. Bra, alla har gjort det. Då kommer då de som leder för undersökningen kommer vara Noah, så det är Erik Polander och Benny som kommer leda det här. Ben och Erik, kan ni komma upp här? Har ni någon? Okej. Ni har lägesbilden. Kan ni berätta vad ni behöver ha utfört, så ser vi till att vi får resurser till det. Jag undrar vart Marius PM är. Det var han som hittade den hammaren. Han är inte här. Nej. Kan fixa det. Magnus Blom. Han är en person här. Magnus Blom, hugg tag i den här jävla Marius och se till att han gör sitt jävla jobb. Men misstänkte ska inte höras förrän imorgon ändå. Hur... Vi behöver en teknisk undersökning av släggan eller hammaren gjord snarast. Är den beställd, Magnus? Ja eller nej? Den är på NFC. Genomförs i detta nu. Det är bra. Bra, sen en undersökning av kroppen också. Och den är på väg av Husse. Bra. Vad är det mer som vi behöver? Vi kommer ju behöva vittnesuppgifter kopplade till de här uppgifterna. Det är möjligt att de förhör som har hållits med personer på plats har gjort med utgångspunkten bara våld mot tjänsteman då. Jag tänker att de bör konfronteras med de här uppgifterna också. Har vi släppt någon från den här händelsen med Yellow Jack, eller är alla fortsatt gripna? Vi har flera stycken som har fått... Jag vet att vi har flera. Min fråga var om vi har släppt någon. Lyssna på vad jag säger. Peter, du släppte ju någon där. Vad sa du? Du släppte ju ut någon kvinna där, va? Ja, jag släppte ut Carl Flink och Mira Rossi. Men de sköttes ju, det är utifrån närande 143. Uvel tar jag. Jag ska ta LAPL sen. Så att det inte haft mer än sak att göra vad jag vet. Carl Flink kan vi utesluta, för han har bara varit på mig borta på Yellow Jack.
Okej. Okay. Mira Rossi kom in hit frivilligt. Sen vet inte om hon har varit uppe vid Yellowjack. Det har ingen vetskap om. Jag var inte inblandad där. Tar vi in henne och så förhör vi henne angående det. Just det. Brottsplatsen då, där vid Yellowjack. Det var där Milo och Max var, va? Stämmer. Vad hittade ni där? Hittade blodspår. Tecken på ja, tumult helt enkelt. Vi har tagit lite bilder specifikt där vi hittade blodspåren och även övergripande bilder av parkering och ja. Ingång. Okej. Okay. Alexander Samaras var där också. Han var också skadad. Vet vi vart James låg någonstans när han gick ner till backen? Ett PM kan... Jag kan lägga upp bilden från platsen. Eller du Max, vet... Du... Ja. Max, du hade en bild... Nej, jag vill bara flyga privat. ...blod och grejer när jag yes. gjorde brottplatsundersökningen. Jag lägger upp den i PM. LAPL ska jag ta. Jag tar UL nu för det är bäst logistikmässigt. Det ligger klubbnära liksom. Det bor. Bra. Peter, tar du tag i att få in Mira där igen då? Då har vi löst den situationen. Hon har inte varit på platsen. Det var bara män som var där. Ja. Bra. Jag skulle säga så här. De som jag såg som var pucklades på rätt mycket. Det var Mattias och sen vad jag misstänker då. Den här jävla viken va? Han Freddy Skog. Freddy Skog. Är någon vi har gripen fortfarande? Ja. Okay. Det var han som hade slåss med de här ringarna. Som blir som knogiga. Ja, okej. Okay. Bengt-Åke Styvhök. Bengt-Åke, ja, Styvhök ska höras också med mot bakgrund av den nya uppgiften. Ja, okej. Okay. Då gör vi så här då. Vi bakar in allting ja, vi tar det i två ärenden. 144 och 145. Vilken ordning vill förundersökningsledarna att allt sker? Ni styr upp det här från mig nu. Alltså så här. Vi vill veta alla som slog mot James. Alla de personerna kommer ju misstänkt för medhjälp. Då vi inte kan säga exakt vilket slag som var det dödande just nu. Så alla personer kommer ju bli misstänkt för medhjälp till mord. Sorry. Och då det var viktigt att veta vem som var på James. Vilka som var på James. Vad gjorde de? Hur många slag gjorde de? Därav ska alla personer daktas. Fingrar och knytnävar ska fotas. Fingertryck ska tas och de ska fotas även. Ja, okej. Okay. Då gör vi så här. Våra kriminaltekniker då. Milo och Max. Ja. Ni ansvarar för att göra allt det som Erik sa nu då. Det vill säga att ni tar... Vad fan var du sa? De ska ju daktas. Fingertryck och foto på knytnävar. Ja. Då löser ni det på alla misstänkta. Hur lägger vi upp förhören då, Erik och Benny? Ja, där vill jag säga en sak. Nu kommer det ju ske en jävla massa jag har ingen aningsvar. Det nöjer vi oss inte med. Nu går vi på djupet. Nu maler vi om igen. Konfronterar med nya uppgifter. Vrid på argumenten. Vi vet ju att Viking hade en hammare. Utnyttja det faktumet vid rätt tillfälle i förhören. Ja, kan vi göra så här då att vi sätter ut, vi har två förhörsledare och Erik och Benny, ni tar med er en varsin polis. Och sen, för det är minst fyra för som behöver hållas va? Troligtvis fler. Så bokar ni tider helt enkelt. Eller behöver vi, klarar ni av att hantera fler? Nej, vi kan väl börja så initialt. Bengt-Åke Styrhög har vi nere i lobbyn just nu. Så han tänker att han har inte en aning om detta. Men han hämtar vi in direkt efter. Jag kan ta han tillsammans med dem. Ja, har vi någon mer som vi kan ta ikväll? Vi får gå ner och kolla vilka som har somnat ner i häktet. Tias kan vi få liv i. Och jag bara tycker, kom ihåg att dela misstanke nu för medhjälp till mord här. Det får lite mer tyngd också och det är rätt också. Och där kan man hyra en flygklubb, det är ett långt straffbränn också. Det här gäller inte att man sitter och tiga förut, det här måste få ut någonting. Ja, bra. Erik, ta Mattias då. Och så tar du med dig någon kollega. Och sen så kan kriminallabbet kan börja redan nu. Med alltihopa som ni behöver göra på de här individerna. Gör det under förhöret eller innan eller efter. Tove, vad vill du då? Glöm inte bort också att de har rätten till advokat om de önskar. Det stämmer. De får sitta längre också. Ja, de har massor med rättigheter. Ska vi, jag vet inte om... Ja. Ja, alltså Tove, behöver du påminna poliser om det där? Ja, antagligen. Som att inte vi har haft så tidigare advokater. Det är upp till dem man begär.
Så de får begöra det. Bra. Vet alla vad man ska göra nu? Vilka har ingenting att göra? Det är ett gäng som inte har det. Erik, ta ut din kollega. Ja, får jag flika in snabbt? Ja. Vilken vill ha en advokat? Vem kan lösa den biten? Vet han ens vad han är gripen för? Mm. Har ni informerat honom? Ja. Då behöver vi en advokat till honom innan han kan förhöras. Viking, det får väl helst jag och Samson Bennet ta. Det tar ni två. Då tar vi han, men det får vänta tills imorgon. Jag tror inte vi har in någon med så kort varsel. En advokat tills imorgon. Vi gör som så att Benny och Polander delar på den pucken då. Funkar det? Ja, vi och kontakta advokat med det. Ja. Ja, vi kollar på det. För ni ska ändå styra upp tiden för förhöret, va? Ja. Ja. Så då får ni synka med advokaten också. Men då, bra. Milo, vad är du för fråga? Jag fick ju höra över radion angående någon som har också erkänt att ska puckla på Hunter och ska ha flertalet ringar på fingrarna. Den individen. Skog. Han har blivit förhörd ytligt mer. Inte med det nya. Ja, då ska han gripas med ett mord. Ja, han sitter där nere. Jag kommer vilja plocka hans ringar ifrån honom. Har jag. Ja, de har vi här. Skitbra. De är på sig. Ja, det är bra. Men det är bra där, det är bra. Men bra. Då ska vi se. Vilka företag vi ikväll då? Upprepa. Skacke ta Styrhök. Vem är frivillig att vara med? Jag kan assistera dig, Skacke. Ja, Söderqvist tar Styrhök då. Ja, studerande vill vara med. Ta med honom också. Och mer förhör ikväll? Därför om det är Mattias eller om det är Fredde. Jag tror Fredde är mer angeläget då. Då tycker jag att du... Vaken, tror jag. Vad sa du? Jag tror han är vaken. Då så. Bra. Vem tar du med då, Erik? Vem hade för med Fredde innan? Ja, det var jag och Marcus. Bra, då får ni två med mig. Bra. Jag fixar ringarna med dig, Milo. Väldigt kort med, om det nu kommer fram uppgifter här som kan vara föremål för häktning, så måste vi vara noggranna med det då. Eftersom att vi släpper ut dem, alltså finns det möjlighet att hålla dem över natten, så måste vi överväga det då med åklagaren, eftersom att det finns möjlighet att de undanröjer bevis och andra saker. Ja. Det är nog ingen svårighet att motivera en korrektionsfara här. Nej, det är bra. Vill vi ha en husansraka någonstans för undersökningsledarna? Som läget är just nu så tycker min bedömning att vi kan avvakta. Om jag har förstått det rätt, nu saknar vi uppgifter från Streicher, men det är alltså att vi har påträffat ett tillhygge på platsen och att ja. Det är den hammaren. Är det rätt uppfattat eller? Vad sa du nu? Jag har uppfattat att vi har påträffat ett enda tillhygge på platsen. Ja. Det är ju hammaren och den är ju på undersökning nu. Och de här ringarna då på Fred? Ja, de ska vi... Ja. Ja, okej. Okay. Ja. Nej, men då har vi nog ingenting för en husansvar. Det är förhållande ingenting för en husis. Nej, men det är bra. Men toppen. Vilka poliser blir lediga nu då som ännu inte har fått en delegerad uppgift? Räck upp en hand. Jag kommer kliva i tjänst efter detta så att... Ja, okej. Okay, mer. Ja, David. Ja, just det. Det är bara David som inte har någonting. Det är bara David som inte har någonting att göra. Kan jag titta på någon uppgift till honom? Annars så kan... Ja. Vad ska Per och Tove göra då? Jag ska till sjukan och kolla till Johnny. Vad fan är David? Jag ska prata med sjukan. Jag vet inte vem David är. Här borta klänet. Ja. Bra, det blir grinden för dig. Bra. Jag kan alltså nöja mig med en bisittare. Så släpper vi lösa en för en patrull.
Jag har papper och sköter angående James. Ja. Bra. Ja, vilka två var med mig? Ja. Vilka var det? Var det jag? Marcus och Marcus var det, va? Magnus. Jag ska kolla över ringarna. Ja. Har du fått tag i den där jävla Streicheren som inte skriver sitt jävla PM? Det är publicerat redan. Har han lagt upp det? Ja. Jag skickade han vet att han skulle göra det. Ja, ja, det kom ett 22-35. Vilken jävla sopa alltså. Ja, bra. Men då är det mesta i sin ordning, va då? Yes. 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 Ja, men då jobbar vi då. Yes. Mm. All right. Tove? Next. Yes. Jag har James tillhörigheter. Är det någonting som du kan ta? Ja. Ja. Jag går ut den här. Mm. Vad fan är det som sticker ut där? Ja, skiter i det. Vadå skiter det? På vilket du tänker på? Man. Hammaren? Mm. Ja, alltså hammaren är egentligen inte viktig för den imorgon. Det som är viktigt är de här ringarna för Fredde. Ja, men jag tänker den här viking, ska han förhöras imorgon? Ja, han förhörs imorgon igen. Men då får ju de göra sitt då. Jag känner att det kommer ut en objektion där på James som ja, vi bör kolla in innan det förhöret kom. Jättebra. Vi kommer stänga av respiratorn alldeles strax. Jag vill bara ha vittnen på plats som försäkrar om att det som sker har skett och att det är jag som gör det. Jaha, ska jag komma någon nu? Eller har du vittnen? Jag två stycken hade behövt ett till och ifall du hade varit på plats hade det faktiskt... Ja, men jag åker då. Jättebra, tack så mycket då. Hej då. Tack. Hej. Ja. Nej, Bjucka. Du får ju ställa dig rakt, Bjucka. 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 Vad är det från min? Vad fan? Du måste ställa dig inom parkeringen. Första till höger på i så. Vem fan bryr sig? Men de har sagt nej till det där. Men jag pratade med henne igår och sa hon att det var okej. Nej. Alltid i opposition. Är du på sjukhuset eller? Vart är du? Jag kommer dit, om du har tid att prata. Hej Tove. Och här kommer herr Parkvall. Ja, ska vi gå och koppla ur honom då? Ja. Hej Per. Eller Kendra kan jag prata med. Jävla okänsligt. Ja, det är bara att ni åker på här. Ja, jag kommer också. Man går och känns, tack för att ja. Okej. Okay. Ja, kan vi fixa täcke på han igen så att han inte ser ut att ligga helt under? Ja, absolut. Vi ska rätta till honom här lite. Så ska vi se här. Jag bara kan fixa till lite här. Då ska vi se. Hjälper du mig, Zoe? Ja. Yeah. Och hej. Lyfter vi lite på kudden där. Ja. Yeah. Så. Ja.
Så. Ja. Fan vad hans mick är hög alltså. All right. Alla är då med. Ja. Ja. Ja, det är bra att ni kommer. Jag tänker att ifall ni har något ni vill säga. Innan. Vad fan ska man säga? Han hör ju ändå inte. Nej, men vissa brukar ju föredra säga några sista ord. Ja. Jag brukar ändå säga att hörseln är det sista som försvinner. Vad sa du? Man brukar ändå säga att hörseln är det sista som försvinner, så ja. Ja, jag får väl börja då. I så fall vill jag säga, om du hör, så ja, synnerligen ganska väl utfört arbete. Och jag hoppas att livet är bra på andra sidan, att det finns mycket mat och sånt där, och att du får njuta av det då. Mer vet jag inte vad fan ska säga. Jag känner inte han, va. Det är ju tråkigt att det händer. Men ja, när du börjar svamla. Ja, jag är klar. Tove, har du något eller? En bra polis och noggrann. Vi har mist en bra polis då. Det har vi. Ja, Per, ska du också säga något välmalt? Nej, att jag... Det enda jag kan sakna att inte la mer tid med honom än vad jag gjorde. Men som sagt, det är... Lätt att ånga saker när det är för sent, va? Ja. Han var kompetent polis. Ja, jo, det var han. Yes. Då så. All right. Så. Håller vi bara koll på pulsen en liten stund. Kan stänga av ljudet av maskinen om du vill det. Ja, vi kan stänga av ljudet. Nej, det spelar ingen roll, tror jag. Men vi ser i alla fall när det nollar. Ja. Jag hoppas att den som gjorde det här kommer åka dit jävligt länge. Ja, det är livstid är ju då. HD har ju precis släppt en dom där man förstärker livstidsbrotten för mord. Mm. Det här är noll dessa. Är det noll där? Mm. Jaha. Tid för dödsförklaring 22:47. Yeah. Oh. Tove, Per och Bjucka, jag beklagar verkligen sorgen. Tack. Ja, just det, men vi får påbörja sorgarbetet sen. Vi hinner inte göra det nu. Sluta fast de här jävlarna. Ja, precis. Spar alltid där. Mm-hmm. Det är så jävla tråkigt. Rent objektivt är det sjukt tråkigt, va? Ja. Så att... Men... Ja, det är helt normalt. No.
det när kroppen väl dör så är det vanligt att diverse olika vätskor och kramper i muskler sker. Ja. Ja, alltså vi är polis, vi har ju sett död, alltså död, avlidna förut, va? Jo, men samtidigt så kan det vara bra att säga det ändå. Ja, alltså tittar man på pulsmätaren så fattar jag att han inte lever bara för att han rör på sig. Ja. Nej, men i vanliga fall så brukar det vara flest, mest civila som inte sett så mycket död. Så. Ja. Ja, så är det. Men vi är på jobbet allihopa. Så är det, man. Ja, men då är det bevittnat och fullbordat enligt vad förmyndaren hade sagt. Och... Ja. Ja. Så att obduktion kommer utföras under morgondagen. Ja, det är bra. Och du kommer även få en full rapport på allt jobba där. Ja, det låter bra. Vi behöver veta exakt om vad det är för typ av tillhyggen ni misstänker som används om det går att fastställa. Det kommer vara viktigt för vården. Precis. Ja. Så vi ska göra vårt bästa där. Jag ska se till att utföra den obduktionen. Ja. Bra. Yes. Och jag har gjort obduktionen förut. Det vet jag att Kenneth vet om det och Polander vet också om det. Ja, det är bra. Tove då, du får väl kratta ihop något fint i samband. Och sen får du lösa en... du ansvarar för någon form av begravningsceremoni. Och Per, håll lite utkik på om det är någon jävel som mår dåligt. Ja, det var det jag skulle säga. Ja. Är det så att ni har några kollegor, och jag vill även att ni säger det från HR-gruppen redan nu, att är det så att det är någon som känner att de behöver prata, så finns vi alltid öppet. Ja, precis då. Och jag tror väl att de som behöver prata mest är väl HR själva i det här fallet. Men sen jag skulle väl också vilja säga att jag har också såklart erbjudit alla medarbetare att prata direkt med mig om man mår skitdåligt, va? Det är bra, Vicka. Ja, det kan ju nästan vara bättre i vissa fall. För jag vet ju vad ni går för. Ja, det finns inte allt. Allt kan ju inte sägas till oss heller, även om vi har sekretessen i. Nej, helst ingenting. Nej, precis. Det... Ja, men vad bra då. Mm. Men hör av dig sen när du har gjort obduktionen. Eller lägg upp där det ska ligga sen. Ja, det kommer läggas upp. Det kan jag försäkra dig om. Ja, det är bra. Toppen då. Nu ska jag dra och käka. Så, så får vi få en vila i frid nu då. Dit vi alla ska någon gång i livet. Bra. Då ses vi då. Hoppas vi att ingen av någon annan ligger här någon annan dag. Men det vet man aldrig. Men. Så kan det ju vara. Så här är det, va? Ja, för fan. Ja, Tove, ska du med till på en burgare eller någonting? Nej, tack. Jag har lite pappersarbete som måste göra klart. Jaha. Ja, det var bra då. Ha det bra på andra sidan. Mjuka. Ja. John har fått hjärtstillestånd 2 gånger. Vad fan, har vi en till som ska strykas idag? Jag vet inte, han just nu så är han stabil. Men så fort han vaknar till så kommer de göra ytterligare undersökningar för att se vad det beror på. Per, behöver du prata med livlöst. Men har han några skador som tyder på våld eller är han bara... Nej. Elvira skickade ett mejl till oss i samband att han skickat till Karolinska i Stockholm för vidare behandling. Det var inte så jävla bra. Jag har åtminstone samtal från honom idag. Det låter jävligt konstigt. Men vi behöver ta reda, kolla med Elvira exakt vad fan det är som har hänt. Det borde ju gå att få fram. Ja, Benberg! Tack som fan för din host. Har du haft en bra stream eller? Johnny Blix. Ja, kan jag få tog med dig eller? Ja, men ni får fan inte döda en till polis idag, alltså. Ursäkta? Bjucka? Nej, men alltså, han är... Alltså, Johnny har fan... Bjucka, ja. ta din hamburgare istället. Ja, men nu blir jag faktiskt förbannad, alltså. Ja, men det var för att jag vem blir du förbannad på? Ja,
Nej, det blir jag kom nej, precis på nej. Vad jag sa. Jag har lågt blodsocker nu för allt jävla. Åk och ta en burgare. Ja, jag åker nu. Ja, det är bra. Ja, lycka till med du kommer. Ja, lycka till med början. Fan vad Bjucka är. Så jävla smidig och snäll och...